Jag sitter här i Linux-bolagens kontor och pratar med Olle Lindqvist, VD för Linux-bolagen. Kan du Olle berätta lite om företagen? No, det här, vi har ju flyttat hit till Asmo början på året nu. Gjorde båtar för i det här Kokkola. Och nu håller vi på här med livbåtar och sista motorbåtar. Vi har fått det här gång ungefär nu sista tiderna med full fart och det ser ganska så där ljust ut nu just. När grundades det här företagen och av vem? Den här Linux Boat som gör Seastar-båtarna, så den är grundad själva firman början på 80-talet, eller sist slutet på 80-talet. Och det här Linux Rescue grundar just den här åren, för den är ju just för det här livbåtar speciellt. Så det där livbåtar gjorts förra av Linux Trade som gick i konkurs i det här Karleby. Därför är det en ny firma. Vem äger de här företagen idag? Är det en speciell person eller? Nej, no, det är ju vår familjen kan man säga. Det är en sån här familjeföretag. Så är det lite hela familjen kan man säga. Hur många anställda har ni och varifrån kommer de? No, vi har nu här i Asmo i vår egen man om man säger så. Det finns ungefär 25 stycken. Och då har vi underleverantörer här i trakten. Det finns i Bosund och Västerby och två i Bosund kan man säga. Så det här, vi har samarbetat ganska många år redan med Larsmoboarna. Det finns till och med, eller det här PG Meido, Västerby Båtsjänst och bröderna Svennefelt. Så det där, vi har varit lite som Larsmoboarna redan före vi kom hit. Kan du berätta lite om det, era produkter? Tillverkar ni endast färdiga båtar eller också halvfabrikat? Vi tillverkar mest nog färdiga båtar, men vi gör också lite halvfabrikatsarbete på de här Seastar-båtarna. Och när vi säljer här, ska man säga, vår närområde, så gör vi vanliga halvfabrikater också. Men 80% av Seastar-båtarna går till export och det är bara färgbåtar. Och den är ganska noggrann, det vet man, vi testar ju båtarna här och allt. Kör dem i hallen här i det här poolen. För det är ju så dyrt att reparera någonting långt bort, så man måste vara mycket noga med det där. Vart någonstans exporterar ni de båtarna? No, sista tiden har varit ganska starkt i Tyskland, Schweiz. Och då har vi Sverige förstås, det är ju nästan hemmarknad kan man säga. Norge, England, Irland, det är ganska många länder, men Tyskland nog är bäst nu just nu. Håller ni på med design överhuvudtaget? Utvecklar ni de här båtarna så här, hela tiden eller är det som har en fast form? Ja, vi har ju det här Seastar-båtarna designar vi själva. Det är min far Rude och jag och det där som funderar och planerar de båtarna. Men de här Waterman-livbåtarna, de får vi som färdigplanerat, vi bara gör båtarna. Det är så komplicerat med det där godkänningar av olika myndigheterna runt världen, så det är så många olika saker man måste ta hänsyn till. Så vi har inte vet med på den, så vi bara vill göra båten. Kan en kund komma med egna önskemål om hur båten ska se ut? Någonting smått i båten kan man ändra, men i princip när formen är gjort så själva grunden av båten är ju bestämt redan. Så man kan endast ha några små inredningsändringar eller sånt, men inte något stort. Hur är det här prisläget på de här olika båtarna? No, den som går att sälja nu just nu i Finland, så det är nog mest båtan med motor ungefär 100 000–150 000. Också gör vi något båtar som är 200–300 000. Men våra dyraste båtar går inte nu bra att sälja.
Så det här, vi har ju vår dyrast motorbåt, kostar lite över 1 miljon och det finns inga köpare just nu. Exporten så bästa var ju vår, åtminstone i Tyskland var det vår klassikserien. Och den kostar i Finland runt 200 000 lite över. Så det är mest privatpersoner som köper båtar, eller? Det är nu för tiden är privatpersoner. Det var förr också lite företagen, men den är nog helt stoppt, kan man säga. Vi pratade om att ni har flyttat till Larsmo. Den här hallen ni befinner er i är ganska stor. Äger ni den här? No, det är så att vi har gjort en sån här förhandsköpavtal som kommer nu att lösas upp inom det här året. Så det är nog meningen att vi ska hålls här. Det var ju därför vi ville ha sån här liten provtid att vi skulle titta på att hur det går här. Att göra båtar, det var ju ganska i dålig skick när vi kom hit. Det var ju tom 2-3 år. Vi har nu reparerat det här och den fungerar bra och vi är nöjda, så nu ska vi vara här. Alltså, ni har fått kommunalhjälp då, eller varifrån? No, vi har inte fått någon kommunalhjälp ännu, men det här, vi diskuterar också lite på den. Men det här är nog inte åtminstone ännu. Om vi tar så här allmänt, hur kan en kommun hjälpa ett företag att komma igång och så? No, det som är nu svårtast i dagens läge är att bankerna ju, som alla vet, nästan utan pengar också, fast man inte förstår det hur det kan vara. Men de är det också, och så är också företagen, så det här, det är ju det att när man flyttar och har mycket kostnader med flyttningen och repareringen och sådana saker, så lite någon slags stöd av form av garanti eller någonting sånt, det är det som vanligen används. Sån här, inte förstås några stora risker kan ju inte kommunen ta, men lite kan nog komma med, för ganska fort kommer det tillbaka om man tänker skattepengar och sånt. Nej, jag förstås inte varit här så länge än, men kan du se några positiva eller möjligen negativa drag med att vara i Larsmo? No, vi har varit så, som jag sa, när vi har varit mycket med underleverantörer här, så känner så bra det här, så det är ju nästan som, det är ju ingen skillnad av Kokkola eller Öja, eller jag är född i Öja, så. Så det där, nu känns det helt hem, inte det, inga problem. Har ni många kunder i själva Larsmo? No, nej, nu har vi sålt några båtar hit också. Det har vi gjort. Men nu är det klart att det är utomlands export som är ju. Av livbåtarna tror jag att det är redan 90% säkert som går till export. Och som sagt, sista är 80%, så vi är ju nog nästan bara en exportfirma. Men vi har ju en sild exportbolag, så den går via en sån här exportbolag. Så det vägen har vi silpersonal för det då. När ni säljer så mycket utomlands, måste ni satsa ganska mycket på PR, eller vad? Har ni speciell personal, eller mycket speciell personal bara för det här? No, vi har det vägen att den här exportfirman sköts av två personer, andra i Helsingfors och andra är hos oss. Och det är en skild bolag, och det här, de är båda, kan man säga, sköter bara den här med full dag, om man säger så. Och då har vi satsat nog ganska mycket på annonsering och mässorna. Vi är med på det här, man kan säga att vi är med på Hamburg och Düsseldorf, Fredrikshafen, London, Oslo, Stockholm. Så det är massor av kostnader nu. Staten har varit med på de här själva mässokostnader ungefär med 50%, men den slutar småningom, så man måste bara klara sig något vis med det där. Hur ser framtiden ut? Och tror du att ni har arbete så att det räcker till? No, tyvärr kan man inte säga så att man vet det, men man kan ju hoppas och tro. Det kan ta sig lite bättre ut för det att finska marken är ju, kan man säga, på rätt nivå nu, att det går att sälja också finska produkter. På det här livbåtssidan har vi ganska bra med beställningar. Men där är också samma sak, att när det är stora projekter, så finansiering är ganska svårt också. Så fast man har mycket beställningar, så det är inte alltid säkert att man kan göra dem på alla båtar också. Så
den ser lite faktiskt ljusare ut, men nu är det ganska hårt kämpas med det här att när vi bygger, ja vad ska jag säga, vi bygger kanske nu en 5-6 livbåtar i samma gång, och då en 5-6-7-8 5-6 sista, så det är 10-11 båtar hela tiden under arbetet. Den drar ganska mycket pengar, så det är hela tiden lite jobb att köta om det. Inte har ni några utvidgningsplaner eller några andra planer i fråga om design eller något så här märkbart? Vi kommer nästan varje år med någonting nytt. Den här år kommer vi med en ny 700 XR som är en fortsättning på våra Sportfisher-serien. Som vi det här väntar ganska mycket på. Sista år just på vinter, eller det var denna år på vintermässan i Helsingfors, hade vi nu 600 XR. Så nu kommer det varje år hela tiden något nytt. När det gäller de här Seastar-båtarna, hur har marknaden ändrats de senaste åren? Det har nog ändrats helt och hållet här i Finland, kan man säga totalt. Vi gjorde ännu år 90 ungefär 400 Seastar-båtar. Och av dem ungefär 300 gick till finska marknaden. Och nu kanske slipper vi att sälja till Finland en 50. Mellan 50 och 100 båt, kanske nära 50 båt. Så det är nästan enda sätt att fortsätta att man får exporten att gå. Och det där har börjat gå redan bättre, men mycket jobb där. Och ganska stora risker och satsningar att göra att gå till mässan och så bort. Så det här är nog ganska kämpigt, men det går bättre. Ja, nu från Lars Mosholz får vi hoppas att ni stannar kvar här. Det är ju väldigt bra för vår kommun. Och önskar lycka till i framtiden. Tack. Ja, tack så mycket.